Vad är det ni har vunnit för någonting? Bästa hållbarhet av värmen som man har lagt i en termos. Det var pirrigt, men när man väl kom upp så var det liksom så här, det var kul. För liksom man hade ju lyckats med det man ville uppnå då. Kan ni berätta då hur ni har gått till vägen när ni har gjort den här? Vi har bara haft så här, rörisolering. Sen hade vi ett sittunderlag utanpå det och sen bara en sjal för att man inte skulle se tejpen som vi har använt. Eleverna har under den senaste tiden arbetat med att skriva berättelser och uppfinna värmetåliga termosar inför den stora Nobeldagen. Och idag hölls prisceremonin i skolans matsal där man delade ut 4 priser till varje årskurs mellan 1 till 5. Vad gäller fysikpriset här så har man i varje årskurs tävlat i 2 kategorier. En kategori där det gällde att få termosen att hålla värmen så bra som möjligt. Och en kategori där det estetiska har varit i designen. Mm. Vi har ju försökt att titta både på vem som skriver en väldigt god text. Men sen också har vi haft någonting som vi kallas då den som har utvecklats bäst under den här terminen. Och vi tittar ju också utifrån våra matriser. Vad är det vi vill att barnen ska utveckla? Och då är det ju inte alltid en och samma elev som liksom ligger i topp. Det kändes jätteroligt. Och jag trodde knappt att det var sant. Det kändes lite liksom pinsamt på ett sätt. Och sen så kändes det lite galet när jag fick veta att det bara var typ, bara jag som var den enda tjejen i 2 som fick upp på scenen. Varför tror du att du har fått det här priset nu då? Jag vet faktiskt inte. Kanske för att min handlade om att just de... Att man inte ska bli ovänner för en sån små sak som att det kommer någonting som kommer emellan 2 bästa kompisar. Men majoriteten av eleverna verkar ju tycka att det här har varit jättekul och frågar redan vad ska vi bygga nästa år? Och där kan jag tänka att man kanske kan slänga ut en krok till eleverna själva så att de får vara med elevinflytande och bestämma nästa NO-tema då, eller fysiktema. Mm. I Nobeldagen 2015 blir det väl då. Sådär.